tagit de bästa passerna. Bra, ja! Nu vågar de andra sig framåt. Hej igen, publiken. Välkomna till Vinterlunds och Teatersagohusets kulturkalender. Sonja Lindblom heter ju jag. Och jag är er konferencier idag, onsdagen den 13 december. Här kommer den. Ett besök från södern. Nu blir det sväng. Fjärran från Sveriges svensktoppshäng. Ingen åldersgräns, du kan också vara med. Det går som på räls, följ den som är bredvid. Inte tveka, bara håll takten. Följ bara rytmen, den har makten. Fullt ös i vinterhalkan. Här kommer en hälsning från Balkan. Välkomna, Balkanfötter. Samma skyltfönster, en helt ny kalenderlucka. Tack för mig!